för jag blev anfallen av Chewbacca sist vi såg, så min berättarröst har tagit över lite, men nu är jag tillbaka. Jag gjorde några videos också, några körsvideos där jag dansade lite. Idag så ska vi köra lite fotboll, äntligen, ja. Vad fan finns det fotboll? Okej, jag kommer snart, okej, vänta. Stanna här, jag kommer snart, okej. Sådär, jag tror jag ställde in lite korta avbrott där, så det gör jag efterhand. Ja. Vi ska börja med ett skjutat skott här med den här bollen. Okej. Okay. Så här kommer det. Vi ska trycka krysset. Sitter inte du i fängelse? Nej, du skulle bara våga.